Jag ska ta emot den med pung. Jag gjorde ju det. Ja. Micke, dra på en lite bögigt flin nu då. Jajamän. Det enda han kan. Jajamän. Vart är vi på väg nu? Din spjuvel. Vi är på väg till... De andra. Ja. Alltså vågar man gå två på den? Ja, det tror jag. Vi har alltså åkt nu kanske 2 kilometer sen senaste filmen. Fy fan! Vi har inte hittat en V, men vi har hittat en hängbro. Halvvägs ute på hängbron ser vi till vår fasa. 2 härken. Per-Mats och Sebastian. Slinan. Han kolla. Döda dig. Per-Mats. Vad gör de andra då? Nej. De är kul. Nej, nu drar vi härifrån. Nu drar vi lite gott. Han sov 2 timmar på stoppet. Måste hålla elden vid liv. Därför kommer han inte att låsa i tältet. Där är han. Det var många som hade varit med på scenen. Han som ville att vi skulle filma. Så här paddlar Magnus. Hela resan har han suttit sådär. Är det så Micke? Ja. Vilket svin. Det andra gänget kommer här bort. Ja, gör det. Då får vi det på film också. Gör det på film, ska vi. Vi ska ta också här, hörni. Jag vet. Micke Perra! Tjena! Tycker du om trippen? Ja. Och så vandrar vi hem härifrån. Bästa klassen var med och kan ta en säng. Det var skönt. Ja, men då? Amir då? Amir då? Vadå? Vad tyckte du? Det här var häftigt. Häftigt va? Ja. Skönt. Trevlig avslutning. Ja, jag har varit hem och lämnat det där så nu ska jag hämta resten. Ser jag inte ut som en riktig kampare då? Det ska jag. Vi åker hem igen. Ser du om trippen då? Nej. Det är helt oförväntat. Jag hade varit med om en liknande hela mitt liv. Jag har satt på det här helt själv. Det är vad jag tycker. Men det är bara... Ser du att det är slut då? Va? Ser du att det är slut då? Är det slut? Ja. Vad säger du om det? Jag tycker det är tråkigt att det är slut. Men allting har ju ett slut. Jag luktar det mat. Jag ses bara. Upp. Nej, jag är redan försenad.